Jag har åkt till Indien för att ta reda på hur man faktiskt jobbar med hållbarhet i de länder där våra kläder tillverkas. Och nu undrar jag vilket ansvar man tar för miljön i fabrikerna. No liquid from this factory is discharged into the environment. Jag heter Annika Leone. Jag vill ta reda på vad modeföretagen kan göra för att bidra till en bättre miljö och minska miljöpåverkan i produktionen av kläder. This is huge. What is all this? Vi visade världen att det går att producera på ett schysstare sätt. Sustainability is not really a choice anymore. Jag bör förstå att det val jag gör när jag köper kläder även påverkar miljön och människorna i de länder där det produceras. Nu är jag nyfiken på att se vad som görs för att utveckla textilproduktioner i länder som till exempel här i Indien. Produktionen bidrar till utvecklingen av fattigare länder, men det finns också stora utmaningar inom miljö- och arbetsvillkor. Det var faktiskt en indisk fabrik som beskrev vårt arbete på ett trevligt sätt. Han sa, alla företag brukar komma hit och säga åt oss vart vi ska vara. Liksom. Svenska företag kommer hit och tar oss liksom i handen och går tillsammans med oss dit. Liksom. Så det var en approach. Det är att liksom jobba med människorna liksom, och inte bara polisa dem och liksom, utan att utbilda dem och ge dem teknisk support på själva fabriksgolvet. Liksom. Och då kan de komma på att de skulle kunna producera exakt samma kvalitet och kvantitet till kanske 20% av det vattnet som brukade använda till exempel. I Indien finns det över 30 000 textilfabriker, men långt ifrån alla prioriterar miljöfrågan. Här i Tamil Nadu har man blivit ett föredöme. Jag ska träffa Susmita Kamat som jobbar med att minska miljöpåverkan på en lokal nivå och hon ska visa mig hur det ser ut i produktionen. In very simple words, what I do is that I work to help factories that produce textiles or like garments to reduce their environmental impact. You know, that's what I do. I studied engineering, that's what I did. Then I worked as an engineer for a pretty long time. But I was always interested in environmental conservation throughout my childhood. So at some point in my career, it made sense to merge my passion for environmental conservation along with my experience as an engineer. How do you work with fashion brands to help them get more sustainable? So I've been associated through Sea Kinetics with a program between the Swedish government, the Stockholm International Water Institute, and Swedish brands like Kapal, for example, in order to encourage sustainable production. So when I'm out shopping and I see the label Made in India, should I be worried? What you could do is you could check the brand, the label that you're buying, and you can try and find out more about what kind of work are they doing in their supply chain, and you know how serious are they about environmental sustainability, and then that can lead you to a better decision, I think. So Susmita, what is all this? Let's just say this is the heart of the whole processing factory. This is where all the plans are made, what are called as recipes. So all of this is prescribed here before it is taken into the bulk. I guess you're pretty worried about the fact that there are so many chemicals and what happens to this, what happens right? to that? Yeah, so once all of this is done, once the fabric has been dyed, the stuff that remains is taken to something called an effluent treatment plant, which is essentially a system that cleans your water. So I can actually take you there. Yeah, that would be great. Det är absolut viktigast med det här projektet Sweden Textile Water Initiative är att vi visade världen att det går att producera på ett schysstare sätt och samtidigt tjäna pengar på det. Den absolut viktigaste förändringen är här. Att vi ändrade tänkesättet hos fabriksägarna. Wow, this is huge. What is all this? This is a treatment system, which is what cleans the water, which is called an effluent treatment plant. Something called a zero liquid discharge plant,
which means that even after the initial process is completed, the water that you have is treated further so that it goes back into the unit. Okay. So nothing, no liquid from this factory is discharged into the environment. There's only a solid waste which needs to be treated. So that makes this plant a bit special. Looks pretty though. Förra året sparade vi mer än 2,5 miljoner kubikmeter vatten. Det är ungefär motsvarar en dags behov av 50 miljoner människor. Så genom att spara vattenenergi och kemikalier på det sättet de gjorde förra året så fick fabrikerna i genomsnitt 89% avkastning på dessa besparingar. Och den svenska modellen var väldigt bra i och med att svenska företagen kom tillsammans och tänkte okej, fine, vi är ju konkurrenter på marknaden, men här pratar vi inte konkurrens. Här samarbetar vi kring miljöfrågor och här jobbar vi på ett väldigt transparent sätt med varandra. Och det är därför vi skapar den förändringen som vi har idag. In the future now, what is the next step? I think that initiatives will only grow because it's not really a choice anymore. It is something that everyone necessarily has to do. Increasingly, it will have to be collaborative because this is not one person's job. So not just collaboration between brands and the sub-suppliers, also within the factories, it would have to be collaboration between different departments so as to bring about change which can last forever. Det har varit otroligt intressant att resa här i Indien och jag har fått en inblick i produktionen och nu vet jag att det görs saker för både människor och miljön. Och det finns några saker som jag kommer ta med mig härifrån. Det finns modeföretag som kan och vill agera för att påverka utvecklingen och nu förstår jag hur viktigt det är att alla parter samarbetar för att få någonting att hända. Jag själv kan ju påverka genom att göra medvetna val när jag handlar och så kan jag välja att handla från företag som jag vet har ansvar. Och en konkret grej jag kan göra är att kolla på etiketterna i plaggen. De kommer hjälpa mig att göra bra val.